mängden avfall som kommer att lämnas vid en återvinningsstation under en 10-årsperiod beräknas enligt några olika modeller. Ser vi modell A och modell B där. I A, frågan A där, visar att mängden avfall det tionde året är cirka 2,5 gånger större enligt modell A än enligt modell B. Så vi har modell A här. Så har vi A är X. Jag ska sätta bort där först. Och sen för modell A. Ja, just det. För modell A, A är lika med X. Och sen K är lika med, den ökar med 5%, så 1,05. Och sen N är 10. Så den A sub 10 är lika med X multiplicerar med 1,05 upphöjt till 9. Så har vi 1,05 upphöjt till 9. Så har vi 1,5513. Men senare när vi ska räkna så räknar jag med den här istället. Modell B. Exakt samma. A är lika med X. Sen K. Den här gången 0,95. Och N fortfarande är 10. Så A sub 10 är lika med X multiplicerar med 0,95 upphöjt till 9. Den här är mindre än den här. Så om vi tittar på 1,05 upphöjt till 9. Dividerat med, eller X,05. X multiplicerar med 1,05. Och här är X multiplicerar med 0,95 upphöjt till 9. Den här blir 1. Sen räknar vi det. 1,05. Vi skulle lägga in i parentes. Parentes 1,05 upphöjt till 9. Dividerat med parentes igen. 0,95 upphöjt till 9 också. Så fick jag 2,46. Cirka 2,5. Så vi tittar på B. B-frågan. Visa att den totala mängden avfall under hela 10-årsperioden är cirka 1,6 gånger större enligt modell A än enligt modell B. Så har vi modell A nu då, S av 10, lika med X multiplicerar med 1,05 upphöjt till 10, så tar vi med 1. Dividerat med 1,05. Subtraherar med 1. Då får jag X multiplicerar med 1,05. Upphöjt till 10. Subtraherar med 1. Dividerat med 0,05. Om vi multiplicerar båda. Täljer en nämnare med 20. Så får jag 20X. Multiplicerar med 1,05. Upphöjt till 10. Subtraherar med 1. Om vi tittar på den andra. Modell B, så har vi S av 10 är lika med X multiplicerar med 0. Vad ska det vara? 1 subtraherar med 0,95 den här gången. Upphöjt till 10. Dividerat med 1 subtraherar med 0,95. Vill ni använda exakt samma, alltså 0,95 upphöjt till 10 dividerat med 1 subtraherar med 1 och sen dividerat med 0,95, så tar vi med 1. Det är exakt samma, men får ni negativ bara. Okej? Okay? Men jag valde att använda den här. Så har jag X multiplicerar med 1, så tar vi med 0,95. Upphöjt till 10, dividerat med 0,15. Samma sak som vi gjorde där, så den här blir 20. X multiplicerar med 1, så tar vi med 0,95. Upphöjt till 10. Nu ska vi titta om det stämmer att det blir 1,6, 20x, A dividerat med B. Så ser vi 20x multiplicerat med 1,05 upphöjt till 10 subtraherat med 1 dividerat med 20x multiplicerat med 1 subtraherat med 0,95 upphöjt till 10. Den här blir 1, så har vi bara den. I parentes nu då,
et kam anul 5 upoj til 10 subtreme 1 dividerat med parentes 1 1 subtreme 0,95 upoj till 10. Så fick jag 1,57 och det är cirka 1,6 gånger.